Micke Nord, domare i SHL. Hur är känslan inför säsongen nu när vi närmar oss SHL-kursen? Ja, men jag tycker den är bra. Äntligen får vi gå igång med det vi håller på med och det vi vill göra. Nu har vi haft en lång försäsong med mycket träning och mycket tänka på vad vi äter. Så att det ska bli skönt att gå igång igen. Förra säsongen hade du hockey-VM i Tjeckien. Hur laddar man om efter en sån turnering och en sån upplevelse till att döma SHL igen? För mig är inte det så svårt med tanke på vad som hände på hockey-VM förra säsongen. Att vi avslutade med rätt så mycket rubriker och det var väl inga positiva rubriker. Så att det har varit en sporre och en morot för mig att få gå igång igen och visa att jag kan. Så att det ska bli otroligt kul. Förra året så hade vi en ny regelbok i svensk hockey. Hur kändes det att arbeta med den och tyckte du att det påverkade hockey någonting i SHL förra säsongen? Påverka hockeyn tycker jag inte att det gjorde så mycket. Däremot så är det lättare att läsa regelboken nu än vad det var tidigare. Den är mer strukturerad och mycket enklare att förstå. Så att nu kan även de som tittar på hockey gå in och läsa och faktiskt få ihop vad vi håller på med där ute. Så att det är en bra regelbok. Vi uppskattar den. Om du får lämna ett tips till en ungdomare till kommande säsong, vad skulle du vilja lämna för tips då? Det blir det klassiska, alltså gå ut och ha kul, tro på dig själv och våga. Allting handlar om att våga där ute.